Hallå och välkomna till en ny video. John Klint, jag, och idag är det väldigt intressanta nyheter som då handlar om Samsung. Men som ni vet tidigare har ju då rapporterat om Apple, och det är liksom samma ämne det här fast då gällande Samsung. Men i alla fall att Apple sänker deras äldre mobiler som har gamla batterier. De sänker prestanda på dem för att de ska räcka längre helt enkelt. Det gjorde jag en video om igår där de då ska ändra om på det nu, att man ska kunna stänga av den funktionen som gör att prestanda sänks. Så spana gärna in den videon. Och för ett tidigare tag sedan så berättade de om hela problemet att när det upptagades då för Apple, men nu har eventuellt visat sig kanske att Samsung är inne på samma spår och har gjort likadant. Absolut inget fastställt än, men det är nämligen så att i Italien så utreds nu både Samsung och Apple av deras konkurrensmyndighet. Och det de är misstänkta för, det är då prestanda sänkningar på deras produkter och främst mobiler. Som de flesta vet kanske med Android, så liksom efter ett tag så börjar det här mikroläget komma, att det liksom blir lite stöttringar. Det blir allmänt seg, kanske speciellt efter man har låtit den sova ett tag. Så det är liksom väldigt länge var det liksom en grej för just Android, att det är väldigt svårt att verka komma från det här lagget som uppkommer efter ett tag. Och varför gör företag det här, eller varför skulle de kunna tänka sina företag? Jo, det är då för att få konsumenter helt enkelt att köpa nyare produkter. De tänker att ja, nu börjar den här bli gammal, då blir den lite seg, och så köper vi en ny likadan eller nyare version liksom, för att då få tillbaka den här snabbheten. Men varför då har Samsung hamnat under den här, undersöks de av, eller utreds i Italien för detta? Jo, det är nämligen så att dels så är klagomål från kunder. Det är alltså kunder som har klagat på att mobilen blir gammal och seg. Samt då att de har gjort en förundersökningsprocess där det kommit fram vissa saker som då har lett till att de har tagit tag i den här utredningen. Vilket inte är känd än för allmänheten, men det ska bli väldigt intressant då att följa vad det är för saker som har kommit upp under processen helt enkelt. Så ni får gärna kommentera vad ni tycker. Tror ni att Samsung eller någon annan Android som tillverkar mobiler då prestanda sänker också, samma som Apple då? Det skulle inte förvåna mig allt för mycket. Just för liksom i de flesta sådär produkter så blir det liksom en smått prestanda försämring efter en tid har gått. Så kommentera jättegärna om ni har en Android-mobil och ni har upplevt och samt vilken märke det på mobilen och som ni tycker har blivit seg, och gärna då även modell och hur gammal den är. Men jag ska följa det här och kommer såklart rapportera om det blir något resultat i deras förundersökningsprocess. Så som sagt, glöm inte att kommentera, och om ni är nya, som sagt, prenumerera jättegärna så att vi når över 1000 innan den 20 februari nästa månad. Annars blir jag åker ur det här AdSense-programmet. Men jag pratade om det igår, så spanar jag jättegärna in den videon. I alla fall, tack så mycket alla nya och gamla. Så hörs vi igen imorgon. Ha det bra. Hej då.